Hej och välkomna allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Med mig har jag Kristoffer Kassel, vd för Checkin.com Group som har rapporterat idag. Välkommen! Tack, tack. Och tänkte vi kan börja den här intervjun med att sammanfatta lite Q2 och vad som driver tillväxten men framförallt också lönsamheten i kvartalet. Ja. Jag säger det vd-ordet att vi har återigen ett starkt momentum i Q2. Vi kommer ju från en lite tunnare Q1 egentligen tillväxtmässigt och nu känns det verkligen som att vi har medvind igen. Det visar sig dels på tillväxten i kvartalet där vi gör vårt intäktsmässigt starkaste kvartal hittills. Då. Men framförallt så går vi ur kvartalet med starkt momentum och tar flera viktiga steg. Samtidigt så... Och det har vi sett tidigare kvartal. När vi växer så kommer lönsamheten också längre ner i resultaträkningen. Så att EBITDA ökar med 21 procentenheter från förra året. Och vi gör vårt högsta EBITDA hittills då. Och både procentuellt och i absoluta tal. Och det hoppas vi fortsätter nu när vi fortsätter att växa. Okej, utmärkt. Och kan du berätta lite om juli månad? Ni nådde ju en väldigt spännande milstolpe i juli månad. Nämligen intäkt på årstakt om över 100 miljoner. Vad är det som har drivit detta? Till stor del är det en utökad användning av våra största kunder och framförallt det här stora europeiska flygbolaget som vi har pratat om innan som ökar sin användning med oss och där vi har ett väldigt positivt utveckling av det samarbetet. Så att vi passerade 100 miljoner i juli då och som ett SaaS-bolag, det är ju klassiskt sånt här milstolpe. Kanske den största milstolpen som finns då för SaaS-bolag. Eller man brukar prata om 10 miljoner dollar. Det är väl inte exakt samma längre. Men för oss har det varit viktigt internt, en viktig milstolpe. Men vi känner ju samtidigt att vi har passerat den med liksom en fortsatt accelererande fart. Så att det blir väldigt spännande i höst här och se hur det utvecklas. Okej, utmärkt. Och alltså jag har ju noterat att NRR, den steg något Q&Q nu i Q2. Och givet den utveckling jag har sett i juli, kan man se det så att den är på väg tillbaka nu mot historiska nivåer? Man kan definitivt säga att den ökade under Q2. Jag tror att det är ju ett, vad ska jag säga... Det är ju ett av de talen som kanske är viktigast för att se hur kapitaleffektivt vi växer och hur snabbt vi växer. Så att vår förhoppning är ju att få tillbaka NRR till de gamla nivåerna. Jag tror att man ska se det dock över några kvartal. Så att, med lite tur så får vi en ännu bättre siffra på NRR här i Q3. Och att vi någon gång når tillbaka till de historiskt... höga nivåerna. Sen har vi ju legat uppåt en 140% ibland och det är kanske lite exceptionellt högt då över tid. Men vi hoppas på att komma tillbaka. Okej, utmärkt. Och tittade lite på när ni presenterar och i de olika kundgrupper. Noterar en lite annorlunda mix i det här kvartalet än historiskt och noterar även lite nya namn. Mm. Kan du prata lite om hur den här mixen har ändrats och kanske ta upp någon ny kund som har tillkommit? Ja. Om vi börjar med själva mixen så har vi haft en trend över väldigt lång tid där vi breddar oss mer och mer till nya vertikaler. Vi jobbar ju aktivt med det. Den stora förändringen under Q2 är att det här travel and leisure, eller resesegmentet ökar ganska mycket. Men vi har bra utveckling även i andra industrier, andra sektorer. Det här gör ju att iGaming-vertikalen som traditionellt har varit en stark intäktsdrivare från oss, den är ju en minoritet nu av våra intäkter och det är mer än 2/3 av kunderna finns i andra industrier, andra sektorer då än spelbranschen. Och det här ser vi som positivt att vi har en bredare bas att stå på. Fler olika industrier som använder vår mjukvara och den trenden tror vi kommer fortsätta. Sen när vi pratar om de största kunderna så är det ju så att det varierar lite från kvartal till kvartal vilka hamnar på den där topp tre-listan. Och det finns ju några fina namn där om ni går in och kollar i rapporten. Vi får se hur de utvecklas över tid. Men som jag sa, vi tror väldigt mycket på det här stora europeiska flygbolaget i alla fall. Okej, utmärkt. Givet att ni nu såg en väldigt kraftig ökning av volymen i slutet mot kvartalet och i juli månad.
Hur kommer kostnadsbasen utvecklas? Så att ni har tagit mycket av de här kostnaderna redan för att möta volymen? Vi har ju en hög bruttomarginal. Nu i kvartalet hamnar den på 81%. Och när vi växer så tror vi snarare att bruttomarginalen kommer gå upp ytterligare då. Och det gör ju att det blir ganska mycket pengar över. Hittills i alla fall de föregående 1, 2, 3 kvartalen så är det ju så att när vi har växt så kommer EBITDA också. Det har gått upp. Det är väl en förväntan här framöver. Vi har en ganska, vad ska jag säga, vi har en mjukvara som fungerar, som finns där. Vi har inga planer på att liksom dubbla teamet närmsta månaderna, utan vi tror på att lönsamheten steg för steg kommer förbättras när topline då ökar. Okej. Utmärkt. Och slutligen, det är ju en fråga som alltid återkommer, men som är väldigt intressant och viktig för er strategi. Hur känns temperaturen nu på M&A-marknaden? Ja, precis. Vi har inte pratat så mycket i rapporten kring den frågan. Nu har vi ett starkt organiskt momentum. Och vi ser ju också att den här typen av jättekunder som det här flygbolaget som vi tjatar lite om. Men att kunna lägga till bara en handfull sådana kunder. Vi nämner till exempel ett välkänt fintechbolag som vi har börjat arbeta mot. Vi har flera sådana kunder som skulle kunna bli riktigt stora. Vi behöver inte lägga till så många kunder för att nå det här målet på 500 miljoner 2025. Om vi kan lyckas replikera framgången då från det här flygbolaget. Men vi tror ju också på att fortsätta göra förvärv. Inte egentligen för att få så att säga, kortsiktigt någon intäktsökning, utan det handlar om att göra förvärv av teknik och teams som våra kunder uppskattar, som våra slutanvändare uppskattar, snarare än att göra min CFO glad liksom nästa kvartal. Så att, kring förvärven, vi jobbar mycket på det. Vi lägger ganska stor del av våra dagar, både jag och min CFO, på att diskutera, på att inleda processer. Och vi får se, förhoppningsvis kan vi slutföra något. Tyvärr är det så att marknaden ser bara de vi lyckas med, så att säga. Och det är ganska mycket... Ganska många processer och ganska mycket arbete, för vi vill se till att vi gör bra förvärv. Vi har en så stark organisk utveckling nu, vi har sån bra mjukvara i oss själva, så att vi vill se till att när vi lägger till någonting att det verkligen skapar aktieägarvärden också. Okej, utmärkt. Tack för att du tog dig att komma hit och tack alla som har tittat. Tack själv.